Men vad gör vi nu? Det vi ska göra nu det är att vi stoppar in trådarna från gitarren i hemliga väggen. Då får vi reda på vem som blir utvald. Okej. Åh, hur gick det? Jo, alltså det gick faktiskt jättebra. Vi är klara med och... Har du spelat? Ja, jag har spelat. Alicia. Hur känns det? Ja, det känns inte som att jag passar in i klubben. Ni klarar det bra utan mig. Nu. Jag är ledsen för det som hände. Att det inte var med när Nina blev kidnappad och... Nej! Mörka nätter, dunkla tankar, röster ifrån förr. Ännu viss finns mystiken bakom varje dörr. Lugn och sanning, många frågor, dröm och verklighet. Mycket står på spel och det är bara vi som vet. Här söker vi svar, här i vårt hus finns det en god. Vänta lite. Det var Vera, jag hörde hennes röst. Hjälp! De har låst grejen, de har låst överallt bara för att de skulle låsa in oss. Vad gör vi nu? Nina! Fabian! Vet du vem som är en utvalde? Jag tror de vet. Hör du något? Jag går och kollar. Amber, var försiktig. Hur gick det? Wolf, jag vill inte mer. Jag känner mig så taskig. Vera, snälla. Du köper Nina. Och Amber. Abbe! Patricia! Abbe, Patricia! Okej då. Jag kör Nina Amber. Tack. Kom. Abbe. Patricia. Amber. Abbe, Patricia. Amber. Amber. Amber, är det du? Amber. Amber, hjälp oss! Varför är ni inlåsta? Det var Vera. Vi hörde hennes röst. Vera? Jag visste att det var något lurt med henne! Jag vet, hon är ond! Hon är med korpen! Och säkert Viktor! Men du kan inte släppa ut oss. Då märker hon. Ni måste skydda Nora. Nora? Okej. Okay. Hon är säkert en utvalde. Jag går ner och fixar gitarren. Jag har dem i fickan. Hejdå. Hoppas att hon klarar sig. Någonting motstånd är du död.
Du var galen. Ge mig den. Korpen. Det var du. Det var du som kidnappade mig. Det var inte du. Om du rör mig. Ge mig den. Nej! Nej! Stanna! Släpp granen! Granen är min! Vera! Hämta Nora! Nu! Vera, vi måste gömma oss. Tusan också! Hallå? Viktor? Öppna ditt hjärta för mig. Hallå? Amber, får jag ta den? Här.